jävla problem med att operera axeln. Nu kommer han. Det är helt blått i vattnet. Vad fan? Det här är en bra torsk. Fin. Tjena grabbar! Vem var ni duktig? Äsch! Om vi får säga det så här så är vi helvete. Oj. Jävlar! Sportsklubb. Någonstans där och så. För att nu ska jag fel senast och då fick jag med. Ja. Eller BM-grejen, skålen som är där. Det var 3 år som jag gjorde. Okej, klockan börjar vara midnatt. Jag har jobbat länge nu. Sista en dag, fyllt foten. Paketera. Filea. Jo, rätt mat efter min kalva ur. Ska du köra silent? Ja, det är vackert. Industrin är igång. Jajamän, fy fan du. Fy fan. De som behövs. Ja. Ja. Jag vet det. Det är någon som ska äta det här. Ja. Nej, det ser vackert ut. Bara ta skrid. Gött väder idag. Ja, det var mysigt.
Nej. Ah. Nu får du fara och släppa av mig om du ska fiska mer. Nu måste jag in på kolet. Äntligen fick man sen en snaps till korvstyckningen. Skiter jag i, oh, oh ja ja, de skiter jag i, oh, oh ja ja, de skiter jag i.